Det är ett nytt år och januari månad 2013. Och vi möter framtiden med förväntan och viss bävan. Jag är så tacksam att ännu ett år ha möjlighet att på det här sättet möta nya vänner och gamla bekanta. Och det sker genom Öppna kanalen i Storstockholm och i webbkyrkan som du hittar genom www.webbkyrkan.com. Och då ses vi över hela världen. En 320-350 besök varje dygn. Och några bor i Australien, en del i Kina, här i Sverige, svensktalande Finland. Er känner jag en speciell samhörighet med, för jag växte upp där. Och så i Norge, Danmark. Nåväl. Under januari är jag särskilt motiverad att vi ska nå ungdom och även vuxna barn till troende föräldrar, medelåldersgenerationen, som kommit bort från Gud, inte har längre någon andlig gemenskap. Och många har påverkats utav den intellektualism som förnekar. Och den är ju så aggressiv i att ge, som man själv tycker, bevis för att Gud inte finns. Evolutionen ersätts med tron på skapelsen. Och egentligen behövs inte det, därför att Bibeln och sann vetenskap kompletterar och belyser bara olika sidor utav en och samma verklighet. Jag tycker att den som hänger med i den intellektuella utvecklingen borde bli mer troende. Jag menar, tänk makrokosmos med hela universum, eller insikter i mikrokosmos. Jag bara läste om detta, alla känner till, och jag tyckte bara det var fascinerande att när ett barn blir till så är det detta lilla frö som kallas en spermie, som är en miljondel av en meter, osynligt litet, som förenas i en kvinnas moderliv. Och så utifrån detta embryo växer det och blir en människa, 2 meter och 100 kilo ibland. Men kära någon, idag kan man till och med se in i nanopartiklar som bär med sig en identitet. Det där har gjort att jag börjar tro på så där lite extra mycket det Bibeln talar om, att en dag ska alla döda återuppstå. Och min tro är ju att när Jesus Kristus återvänder så ska först, står det i Bibeln, alla som dog i tron på Kristus återuppstå. Jag menar, de är ju förvandlade till aska, mull, några drunknade, omöjliga att finna, men de återuppstår i detta, just på det sättet som Bibeln berättar, 1 Korintherbrevet 15, att det är som ett litet frö som ger upphov till nytt liv. Ja, jag skulle kunna ge många sådana där exempel, men jag tror idag att jag bara skulle vilja säga så här, att ge Gud en chans till i ditt liv. För erkänn att vi behöver en mening med livet, och vi behöver förstå ett livsperspektiv lite mer än utifrån bara pengar som vi förtjänar och bostäder som vi har. Jag menar, en dag möter vi evigheten, och om det är sant vad Bibeln säger, då är det så viktigt att Jesus kom och gav sitt liv och dog på korset för att vi skulle kunna bli frälsta
från att drabbas utav någonting fruktansvärt. Som inte är bara Guds dom utan människans väg bort från Gud. Det här att gå förlorad, det är så svårt att ens tala om. Och jag begriper det inte helt. Jag är ingen helvetes predikant. Men ändå så är det där. Och det går inte att undkomma när man läser Bibeln. Och många människor som har varit nära in till evigheten. Jag menar, det här borde motivera dig att ändå ge Gud en chans att uppenbara sig så att du riktigt vet att du vet och inte längre behöver vara tveksam. Och då kan du säga, gode Gud, jag tvivlar, jag är sårad av kyrkan, jag är besviken på mycket, jag tvivlar mer än jag kan tro. Men okej då, gode Gud, jag ger dig en chans till. Och då ber vi. Och då ska jag be för dig. Och det vore så spännande om du ville berätta. Skriv till mig. Tala om hur du tänker och söker. Jag vill gärna ge dig min personliga mailadress. Som är stanley.sbg@telia.com. Och låt oss ha en kommunikation. För jag tror att du kan få ett möte med Gud. Och då blir det en fantastisk styrka i ditt liv. Tänk om du skulle ta det steget. Och vi ber tillsammans. Och du ber om att bli frälst. Få kontakt med Gud. Uppleva Guds ledning i ditt liv. Och sen kommer det att hjälpa dig. Det står i Bibeln så här. I Johannes evangeliets 7:e kapitel. Att om någon vill göra dens vilja som har sänt mig, ska han därav förstå. Och det är min utmaning till dig. Vi prövar, vi ber tillsammans. Jesus, nu ber jag för den medmänniska som av olika skäl inte haft kontakt och sökt dig under lång tid och som tvivlar mer än tror men nu ändå vill ge dig en möjlighet. Och då ber jag, hjälp min vän att öppna sina sinnen, förstå sina drömmar, lyssna in sin känsla av gudomlig närvaro. Herre, befria från allt som stör den här kommunikationen. Ett dåligt samvete, destruktiva vanor, sådana saker som stjäl tid och som ändå inte är nödvändigt. Herre, vi ber om förlåtelse och vi ber om din närvaro och vi tackar dig för att du tar emot. Och som vi är, o Jesus Kristus, välsigna min medmänniska. Låt det ske ett riktigt mirakel som gör att din närvaro blir verklig. Jag ber för vägskälet med svåra alternativ, men ett viktigt beslut som ska fattas, att det får ske under din kärleksfulla vägledning. Jag ber för den som är svårt sjuk och ska kanske gå igenom en operation eller någon annan medicinsk åtgärd. Att det ska bli förstärkt. Att det är du som också hjälper både läkare och annan rådgivning och patienten själv. Så att det sker ett påtagligt under. Herre Jesus Kristus. Låt år 2013 bli en välsignad period med din tydliga närvaro i min medmänniskas liv. Vi ber i Jesu namn. Amen.